Videon. Jag tänkte att denna tredje adventvideon skulle vara från min andra advent, vad jag gör andra advent. Nu börjar jag prata väldigt sent på dagen. Klockan är just nu 1:30. Men jag har haft en ganska preproppad förmiddag. Ni har fått se vad jag har gjort. Jag har duschat, jag har skrivit på speech cards för mitt tal imorgon. Och sen så har jag även bakat lussekatter. Och jag har sminkat mig också. Sminket tog väldigt lång tid. Idag ska jag även gå på julmarknad med Michelle. Senare, eller om en timme egentligen, ska vi mötas upp. Det blir jättemysigt. Vi håller ju på som sagt att baka lussekatter heter det. Lussekatter. Så att de är nu och jäser. Så att ja, detta är en väldigt julig andra advent. Vilket passar perfekt till denna video. Nu tänkte jag att jag skulle byta från min julpyjamas till kläderna jag ska på mig idag när jag är på julmarknad och kanske lite i stan. Vi ska se vad jag och Michelle gör. Så att transition. Sådär ja. Detta är kläderna jag tänkte att jag skulle ha på mig idag. Tänkte att jag skulle ha rött på mig eftersom att det är andra advent. Och sen bara ett par svarta byxor till. Passar ganska bra va? Så detta blir min outfit för idag. Jag ska nu ta och äta lunch och sen ska jag väldigt snart dra till stan och träffa Michelle. Nu är klockan 3 och jag ska precis åka in till stan. Michelle var lite försenad så att vi bestämde att träffas lite senare. Vi ska träffas på tunnelbanan så att hon kommer vara på tunnelbanan när jag går på. Thank you.
Nu har jag precis kommit hem och klockan är 5 exakt. Jag tänkte nu att jag ska börja med att ta av mig dessa kläder som är väldigt kalla nu. Alltså det är inte bara att jag vill ta av mig det för att jag håller på med mjukiskläder. Det är också att det var riktigt, riktigt kallt ute så att mina kläder är kalla. Så att jag ska ta och byta om till min julpyjamas igen. Och sen så tänker jag att jag ska öva på mitt tal. För att jag behöver verkligen öva på det mer. Nu har klockan blivit 6. Alltså jag vet inte sen när det har gått en timme. Sen jag pratade med er. Men jag har i alla fall gått igenom mitt tal en gång till och sen har jag pratat med mormor och löst en grej som hon behövde hjälp med. Nu har jag min dator här i sängen och jag tänker att jag ska ta och redigera klart, hoppas jag i alla fall, onsdagens video. Men nu ska jag ju då som sagt redigera veckans video och jag tänkte faktiskt göra det i sängen. Och typ kolla på Friends samtidigt. För att, why not? Och som ni har sett så har jag redigerat klart videon och jag håller just nu på att ladda upp den. Jag håller även på att redigera thumbnailen här. Men jag ska nu ta och äta så jag får fixa klart thumbnailen senare när jag har ätit. Nu är klockan 7:20 och jag har laddat upp videon, eller jag har fixat klart thumbnailen och fixat klart allting jag behöver göra i videon på uppladdningsläge. Så att nu väntar jag bara på att den ska laddas upp klart. Jag har fixat allting inför imorgon. Så jag tänkte bara att jag skulle lägga mig nu för att jag är väldigt trött. Det har varit en lång men rolig dag. Så att det betyder att jag är trött. Jag hoppas verkligen att du tyckte om denna adventvloggen. Om du gjorde det får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video. Det vill du verkligen inte missa. Så hoppas jag verkligen att du kommer att kolla på min nästa video.